efter att ha tvingats ställa in flera spelningar, meddelande stjärnan att han blivit inlagd på sjukhus. Artisten berättade då att en elakartad bakterie hade satt sig på ryggen och ställt till med smärtsamma besvär. Tommy Körberg hade fått komma hem igen från sjukhuset och passade då på att skicka en hälsning till sina fans. Hans hyllade, Grand Final, skjuts upp till sommaren 2024, så att stjärnan återigen kan möta sin publik. Men även om artisten är återigen hemma kämpar Tommy fortfarande med hälsan. Stjärnan som dessutom är aktuell med musikalen, Änglagård, har fått börja repetera föreställningen hemifrån. Enligt Aftonbladet har Körberg återhämtat sig bra, men han är fortfarande sängliggandes. Då Körberg fortfarande återhämtar sig och ännu inte är helt återställd innebär även detta en annan tråkig nyhet. I säsongsfinalen av Allsång på Skansen skulle Tommy ha medverkat tillsammans med Helen Sjöholm den 15 augusti. Nu meddelar Körberg att han tvingas ställa in. Det tyvärr kommer jag inte att delta i Allsången nästa vecka. Jag behöver fokusera på min återhämtning inför premiären av Änglagård. Jag har blivit diagnostiserad med streptokocker som sitter på en av kotorna i ländryggen, vilket leder till nervsmärta som jag nu måste behandla, säger Tommy Körberg i ett pressmeddelande från SVT.